förkunnats i domaresal över Nilsson och Rosberg de två, som utav hammot förrädaren hal dynamiten de tände upp på. Så kan man ej tänka dem kval som de kände, ej heller det bål som då känslorna brände. Att de med sitt liv ska försona ett brott vars vid de nog själva ej riktigt förstått. Att de var så lugna, de två, när de ut ur salen sen gick. Och Rosberg i dörren sig vände, och då sin maka han skänkte en blick. Och även med handen han vinkade åt henne, som kärast av allt ut i livet han kände. Han tänkte nog även på hemmet och så, där ute på backen dit hon då fick gå. Han tänkte nog tungt även han på tider som flyktat sin kos. Kanske att då ut i minnet han fann en fägringens knoppande ros. Och då blir en känsla nog dubbelt så bitter i cellen den trånga, där ensam han sitter och inte får höra ett kärleksfullt ord. Men domen gen ljuder från rättvisans bord. Skrifter man skickar till vårt människohem, att djuren förskona man skall, just för den ångest som uppstår hos dem när de åser kamraternas fall. Och ändå blir människor dömda att bära på dödsångesten ut i halvåret nära. Står människan i känslor då under ett djur, när hon har blivit satt inom fängelsets mur.